Hej och välkomna till den här föreläsningen i kursen TSFS 11 som kommer att ta ett perspektiv över jorden och människan och titta på våra energibehov. Vi kommer att gå från den strålande solen till den konsumerande människan. Jag som håller den här föreläsningen heter Lars Eriksson och jag är professor i fordonssystem och har jobbat med energiomvandling för energieffektiv fordonsframdrivning i hela mitt professionella liv. Och med det så hoppar vi in i dagens stoff. Kursupplägget som ni har sett Kristoffer visa är enligt den här bilden och jag kommer att prata om det energisystemet i stort på hela världen och ger er möjlighet att kunna reflektera över energin och hur vi använder den som människor. Jag kommer att gå igenom först termodynamisk syn på jorden och så kommer jag gå igenom oss människor och vad vi behöver för att leva. Och så kommer jag att introducera ett begrepp som jag kallar för energislavar. Vi ska titta på källorna och så ska vi titta lite grann på en intressant hållbarhetsfråga. Hur många människor kan jorden uppbära? Och så ska vi titta lite grann på game changers. En sån som kan ha markanta förändringar på hur vi använder teknik och hur vi lever. Och sen lite mer på människans energikonsumtion. Så innan jag börjar så pratar jag lite grann om termodynamik. Ja, termodynamik det är studien av energi och dess omvandlingar. Och då ställer man sig frågan, vad är energi? Det är en lätt fråga att ställa, men det finns inte en generellt accepterad definition. Atkins definierar det som att den vetenskapliga definitionen av energi är kapaciteten att uträtta arbete eller ge värme. Den här definitionen vilar i sin tur på definitioner av värme och arbete. Och en annan termodynamikbok säger att energi är kapaciteten att producera en effekt. Och ett tredje exempel är en annan termodynamikbok som definierar arbete och värme baserat på konceptet av energi. Värme är energi i rörelse. Det är inte associerat med massflöde utan det är beroende på en temperaturdifferens. Och värme är energi som går över en systemgräns. Värme är inte en egenskap som finns i systemet. Värme kan inte lagras som sådant men måste omvandlas till någon annan form av energi när man korsar systemgränserna. Arbete är också energi i omvandling. Det är inte kopplat till massflöde utan det bottnar i en skillnad i potential som inte är temperatur, till exempel tryck. Vi fortsätter på de termodynamiska definitionerna. Min personliga vy är att de flesta, och speciellt ni som är ingenjörsstudenter, är bekanta med konceptet energi som är en egenskap som ett system har. Och det är inte väsentligt att göra en exakt definition för att använda och jobba med termodynamik. Energi kommer i olika former såsom elektrisk energi, termisk energi, potentiell energi, kinetisk energi, kemisk energi och kärnenergi. Definitionen från Encyclopedia Britannica säger att termodynamik är vetenskapen av förhållandet mellan värme, mellan arbete, mellan temperatur och energi. I generella ordalag så behandlar termodynamik överföring av energi från en plats till en annan och från en form till en annan. Och nyckelkoncepten är att värme är en typ av energi som man kan bygga en växlingskurs för över till mekaniskt arbete. Och så kan man formulera de termodynamiska lagarna för det. Mitt sista citat här det är: termodynamik är ingenting som man lär sig. Det är någonting som man vänjer sig vid. Och jag hoppas att ni har vant er lite grann vid termodynamik och känner igen koncepten. Det finns viktiga men välkända koncept för er. Vi tittar på system. Systemen kan vara antingen isolerade. Då byter de varken ut massa eller värme med sin omgivning utan det jobbar bara inuti. De kan vara stängda. Då finns det ett värmeutbyte eller möjligtvis strålningsutbyte. Men de byter inte ut massa med sin omgivning. Eller så kan de vara öppen, då byter de ut massa,
värme, strålning. Och ett viktigt koncept här är då systemgränserna. Man sätter upp systemgränserna runt det som man vill studera. När vi tittar på energi så har vi potentiell energi, vi har kinetisk energi, elektrisk, termisk, kemisk och kärnenergi. Och så har vi olika tillstånd som vi använder för att karaktärisera. Vi har tryck, vi har temperatur. I elektriska system så har vi spänning och vi har ström och vi har molekyler och molekylers tillstånd. Sen har vi då olika processer och energiöverföringar. Vi har mekaniska processer där vi omvandlar en form av energi till en annan form av energi. Vi har värme, vi har elektriska processer och vi har kemiska reaktioner och även kärnreaktioner. Och energi och effekt hänger väldigt nära samman och det är viktigt att göra skillnad på de två. Effekt är överföring av energi per tidsenhet. Vi har värmeenergi, vi har arbete, vi har elektrisk energi som ofta betecknas stora P. Och sen har vi massflöde och strålning som också kan föras över. Och om vi skulle sätta upp termodynamiken runt jorden, så det vi har som är viktigt för jordens energi, det är att vi har strålning från solen till jorden. Och sen har vi strålning från jorden ut till universum. Därutöver så kan vi titta på systemet. Vi har försumbar massöverförelse. Det är inte speciellt mycket massa som lämnar jorden eller som jorden tar emot i det stora hela när vi tittar på energimängderna. Utan då är det ett slutet system, men det är inte isolerat. Den här föreläsningen kommer att jobba med de här koncepten rörande energi och titta på oss som användare av energin och även generator av energi. Så att du ska sätta människan i center och sätta våra behov i centrum för att sen titta på vad vi har i världen. Det är vi och våra behov som driver utvecklingen. Så vi ska nu titta på oss människor och det behov som vi har. Tittar vi på energiintaget så kräver en man runt 2000-2500 kilokalorier om dag i matintag. Tar vi lite större spann så är det ungefär 1600-3300 kilokalorier. Kilokalorier kallas också calories med stort C i anglosaxisk litteratur. Så att kalorin och calories med stort C är olika. Så det kan vara bra att vara uppmärksam på vad man pratar om några kalorier i matintag. Men en kilokalori är samma sak som en calories. Och tar vi då en kalori så är det energin som går åt för att värma 1 gram av vatten 1 grad. Och energi som går åt för att göra det är 4184 joule. Då är vi inne på den energi som vi ingenjörer kan räkna med. Där kalorier är någonting som vi pratar i dagligt tal om och som jag tror att alla som har hållit på med någon form av träning har kommit i kontakt med. Eller någon som har varit medveten om media och allt som står om kaloriintag och annat. Om vi nu skriver om människans dagliga energiintag till ingenjörsstorheter så har vi 2500 som är den övre gränsen och gör enhetsomvandling och avrundar en kalori till ungefär 4. Så får vi har ett dagligt behov av 10 megajoule per dag. Och om vi växlar upp det så blir det då 3,6 gigajoule per år. Och om vi gör enhetsomvandling i och med att man tittar på kilowattimmar ofta i elektriska system istället för joule så att vi kan relatera till elektricitet och energibehov i form av elektricitet så har vi då 2,8 kilowattimmar per dag är vad vi behöver stoppa i oss och 1 megawattimme per år. Och lite perspektiv på vad vi behöver i form av energibehov. Naturligtvis går det inte att leva på en sån här enkel diet utan vi måste ha en blandning med vitaminer och fibrer och annat för att systemet ska fungera. Men om vi vill tillgodose energibehovet för en dag så skulle vi behöva äta 350 gram smör. Tar vi socker så skulle vi behöva äta 625 gram socker. Tar vi
vetemjöl så skulle vi behöva äta 710 gram. Och ska vi äta majskorn så behöver vi äta 2,7 kilo. Och majsen har det här eftersom det har så högt vatteninnehåll. Tittar vi nu på megajoulen per dag och den energi som vi behöver ha för att bara hålla oss igång. Inte göra någonting utan bara att hjärnan ska verka och att organen ska hållas igång. Så kopplar man samman det med kroppsvikt. Ju större kropp man har desto mer energi går det åt. Vi ser också att när man är ung så förbränner man mer och i takt med att man blir äldre så ändras ämnesomsättningen. Och vi behöver mindre och mindre energiintag för att den här grundläggande ämnesomsättningen ska funka. Och tittar vi också på vikten med år, en annan dimension på en annan kurva. Där var energiintaget. Nu tittar vi på människan som termodynamiskt system. Det vill säga vi stoppar in energi och så ska vi omsätta det till nyttig energi. Mycket av energin som vi ger ifrån oss går ut genom utandning och i form av värme från kroppen. Och bara att hålla kroppstemperaturen uppe på 37 grader kostar ju energi. Och när vi nu ska uträtta viktigt arbete, så som att utföra någonting. Vi som människor kan uträtta ungefär en kilowatt under väldigt korta, intensiva rörelser. Till exempel som att springa så fort man kan upp för en trappa kan man då mäta det. Och vi har gjort en labb en gång själva där man får springa två våningar upp i en trapp. Och då klarade de som var snabbast och vägde mest att utveckla en kilowatt genom att dra sig upp med båda händer på räcke och ben och springa upp för trappen. En hästkraft är 736 watt och det definierade de utgående från vad de såg att hästar klarar av att göra under hela arbetsdagar. En atlet som jobbar med en muskelgrupp som har tränat upp kan utveckla 300-500 watt när han uträttar sin sport. Vanliga människor brukar säga att du skulle kunna generera ungefär 100 watt kontinuerligt under en dag. Jag vet inte hur många av er som har suttit på spinningcyklar och tittat på effektproduktionen. Men då när man spinner på och man jobbar tungt tycker jag att då brukar jag landa uppåt en 200 watt. Och det kan jag inte sitta och trycka på i 8 timmar. Utan 100 watt är någonting som jag skulle kunna klara av att hålla utan att bli helt utkörd. Naturligtvis skulle jag vara trött vid slutet av dagen. Men inte överdådigt trött. Utan jag skulle kunna återhämta mig till nästa dag igen. Så att 100 watt ungefär är vad vi kan förvänta oss att vi kan uträtta. Tittar vi på värmegenererandet så har vi också, när man räknar på kylbehov i kontorslokal och annat, brukar man räkna på att vi har 100 watt som varje människa avger. Varje människa ett element på 100 watt. Och den energin behöver vi kanske transportera bort om inte huset läcker som ett såll. Sen behöver vi naturligtvis också ventilation och andra saker som tas in i de kalkylerna. Om vi nu tar det här arbetet och vi tittar på, vi vet vad vi behöver ha in och så tittar vi på vad vi nu kan uträtta. En arbetsdag vid 125 watt, så att vi tar ut oss lite grann, vi får ju betalt för att jobba, så 125 watt är det som vi säger att vi tar bara för att det ska bli jämna siffror. Och tar vi det, då blir det en kilowattimme. Så det blir enkelt att komma ihåg, en kilowattimme är det vi kan uträtta under en dag. Och om vi då tar ett arbetsår med 40 veckor och 5 dagars arbetsvecka, så blir det då 200 kilowattimmar. Vi kan ju modifiera siffrorna lite grann, men det är de här storleksordningarna som det rör sig om. Och om vi då tänker oss att vi har en energislav som jobbar åt oss. Då skulle energislaven generera 1 kilowattimme per dag, 200 kilowattimmar per år. Och om vi går till megajoule så är det då 3,6 megajoule per dag och 720 megajoule per år. Och så här var det såg ut innan industrialiseringen kom igång. När vi började på att industrialisera de här processerna. Där människor drog pumphjul eller kvarnar. Och då var det människor, oxar, hästar var de som utförde rörelsen. Kallas för prime movers på engelska.
Efter industrialiseringen så blev maskinerna våra arbetshästar eller energislavar. Så att vi tyglar energin och så omsätter vi den energin som finns i någonting till ett mekaniskt arbete. Till höger här är det Newcomens ångmotor som pumpade upp vatten från gruvor i Skottland. Här ersätter man då, i det här fallet så ersatte man människors pumpande med en maskin som kunde jobba dygnet runt så länge man försåg den med brännbart material. Vi tittar i Sverige, energibalansen, så har vi då till vänster så har vi total tillförd energi, sedan så har vi total energianvändning och energisystemet i Sverige är alltid i balans så att all den använda energin inklusive förluster är alltid lika stor som den tillförda energin. Och här har vi då termodynamikens första lag. Energi kan inte förstöras utan den kan bara omvandlas till andra former. Den kan till exempel försvinna ut ur ett system i form av värmeöverföring som då blir en förlust. Så som vi till exempel har på kärnkraft och värmekraftverk, då har vi förluster, sen är då resten som går vidare till nytt arbete. Men mängden tillförd energi i Sverige är stort sett oförändrad sedan mitten av 1980-talet och har legat på 550 till 600 terawattimmar per år. Nu pratar vi inte längre om kilowattimmar eller megawattimmar, utan nu pratar vi om terawattimmar. Nu pratar vi om terawattimmar, vilket är ytterligare 6-10 potenser bort från våra megawattimmar som vi såg tidigare hos oss människor. Här kan vi titta på vad vi använder energin och var energin kommer ifrån från olika energislagen. Vi har vattenkraft, vindkraft, solkraft och kärnkraft. Lite import av el. Sen har vi primär värme. Vi har biobränslen och så har vi övriga bränslen och så har vi fossila bränslen. Och det här är då energibärare som tas in till vårt system. Vi gör om det och sedan så får vi då saker som vi som individer har nytta av. Förlusterna har vi inte nytta av mer än att vi kan använda det till att värma upp bostäder och annat via fjärrvärme. Och så har vi lite grann export av el här också, så att vi ser att vi har en positiv nettoexport av el. Och här kan vi se hur de olika konsumenterna använder sig av den tillgängliga energin. Till exempel så har vi bostäder och service som är 147 terawattimmar. Och så har vi industrin som kräver 141 terawattimmar. Och så har vi transporter som är 84 terawattimmar. Och vi kan också se här vart vi tar energin ifrån. De fossila bränslen är en ganska stor andel som kommer in till Sverige. Och vi använder en bråkdel av det för våra transporter här. Nu har biobränsleandelen ökat och vi får också mer och mer elektrifierade transporter i systemet. Om vi nu börjar på att titta på den här energianvändningen här. Om vi skulle ha slavar som var vår arbetskraft, hur många slavar skulle vi ha per person? I dagsläget så använder vi elektroner och kolväten och varmvatten för att leva. Det liv vi lever i det här. Vi är nu intresserade av att titta, den här energimängden, om vi hade människor som jobbade på till exempel spinningcyklar och genererade den energin. Hur många energislavar skulle vi ha per person? Går vi in då på det här så har vi energingången och det som vi använder. Och om vi då tittar på det vi använder så är det då 380 terawattimmar per år. 380 terawattimmar per år. Och om vi tittar på det per individ så blir det då 40 megawattimmar per år. Det är 150 gigajoule per år och person. Och energiproduktionen per capita var 200 kilowattimmar. Och om vi då tittar på det här så blir det att vi har ungefär 200 energislavar som jobbar åt oss i andra energiformer. Men om vi skulle ersätta dem med en arbetskraft som skulle finnas innan industrialiseringen, så har vi de här virtuella slavarna som jobbar för oss nu tack vare att vi har det så bra med vår teknik och hur vi har lyckats ta hand om den energi som finns i jorden. Jag hoppas att ni får den här bilden på näthinnan, att moderna samhälle, för varje individ som vill åka med i samhället, så har vi 200 slavar som springer framför och drar vårt moderna liv. Det är tvättmaskiner, diskmaskiner, spisar, kylar, frysar, värme i huset, bilar, allting, alla transporter.
Och tittar vi då på energiförbrukningen i världen och normaliserar det mer per capita, så ser vi att Nordamerika ligger längst framme. Sverige är inte så dåliga på att konsumera energi heller, men det är vårt kalla klimat som gör det. Och Europa ligger i medel mycket lägre och världen långt ner. Och sen har vi då Asien och Afrika och alla de andra länderna som är under utveckling. Och det här är siffror som då ger att vi har ungefär 560 exajoule energi. En liten bild av hur det har sett ut i Sverige över energianvändning i bostads- och servicesektorn. Så har vi följande utseende över åren från 1970 till 2014. Total energianvändningen har legat relativt konstant. Det har varit en liten förbättring. Befolkningen har ökat lite grann så att vi har varit lite mer effektiva. Vi bygger lite bättre. Och det har sett det att elen har ökat och framförallt så har ju petroleumprodukterna minskat markant. Man gick över och under 80-talet installerade kärnkraft så att vi kunde låta elen ta en större del av uppvärmningskostnaderna. Och sedan så har det då stadigt minskat. Biobränslena finns här. Men det som är roligt att se det är att petroleumprodukter och de sakerna som genererar koldioxid minskar som energikällor för våra bostäder. Tittar vi på energiförbrukningen i världen med mycket längre tidsperspektiv så ser vi dels att vi har inte samma utplattning utan det finns en... Om vi tittar på energikonsumtionen för hela världen, inte längre bara bostäder utan totala energikonsumtionen. Vi tittar så ser vi hur biobränslena var det som dominerade tidigare. Biobränslen och manuell arbetskraft, sen kom industriella revolutionen som till stor del började på att använda kol för att få maskiner att snurra. Och sen så har vi oljan som kom igång. Vi har naturgas och sen har vi vattenkraft och på toppen har vi kärnkraften. Ser vi här så ökar ju energikonsumtionen i världen i takt med att jordens population ökar. Och alla vill ha tillgång till ett bra liv och energi är en förutsättning för ett bra liv. Om vi hoppar nu tillbaka till Sverige så ser det ju lite bättre ut i Sverige. Och om vi tittar på vad används oljan till i Sverige så är det då majoriteten är till saker som driver fram fordon. Sedan så har eldningsoljan minskat radikalt. Vi har lättolja, vi har gasol och sedan övriga petroleumprodukter. Och i alla fall skönt att se att vi har en minskande trend här sedan 80-talet på petroleumsidan. Några saker för att kittla era geniknölar är... att lek med gapminder.org och titta på energin i länderna i världen och titta på hur det gör att GDP ökar, det vill säga BNP på svenska. BNP brukar användas som ett mått på välståndet och även om det inte är ett mått på lycka så är det ändå ett accepterat mått för att titta på utveckling. Om man tittar på sambandet mellan energi och GDP så ser man att det finns en stark korrelation däremellan. De som har det sämre än vad vi har strävar efter att få det bättre. Och ett sätt att få det bättre är att använda mer energi. Så att energibehov kommer att öka. Och vår utmaning det är att se till att vi ska möta de här kraven på arbete med mera effektiva produkter och processer. Och vi ska också jobba på att dämpa ökningen i energikonsumtion. Genom att förändra våra beteenden. Genom att jobba med allt som vi kan göra. Nu kommer vi till energikällorna. Vi har sol, vi har olja, kol och naturgas som sitter i marken. Och sen har vi kärnkraft. Och sedan ska jag gå in på lite perspektiv på de olika energikällorna. Vi minns att det vi gör med energin är till för att hålla oss glada. Vi använder den energi som finns i systemet för att underlätta våra liv. Och transportera saker, vi behöver medicin, vi behöver mat, vi behöver andra livsnödvändiga saker, vi behöver kläder och annat. Allt sånt kostar energi. Om vi nu tittar på solen som strålar in och ger oss de förnyelsebara källorna. Här har vi
termodynamiska vyn av solstrålningen och jorden. Att solstrålningen kommer in och sedan så lämnar saker jorden i form av värmestrålning ut. Sen har vi också gravitationen som finns där. Det är inget massutbyte utan det är ju en interagerande kraft. Direkt omvandling till värme och går in här och sen så det ger det till sin ger det till slut utstrålning. Med solstrålning så förångar vi vatten och så får vi nederbörd och så lagrar vi den i vatten och i is på ytan som sen då kan stråla ut. Solen är också upphov till vindar och vågor och andra transporter av luft och värme och strömmar i vatten till exempel. Sen har vi en liten del av energin som kommer ner och används av fotosyntesen där vi då lagrar energin som har kommit in i växter som då kan gå ner i jorden via förmultningsprocesser och annat. Och sen skulle det då kunna bli nytt kol om det får ligga där nere tillräckligt länge. Eller så bräter vi människor upp växterna och så småningom så går det iväg igen. Sen i jorden så har vi i jordens kärna så har vi tillgång till termisk energi som också kommer ut dels som ledning genom jordskorpan och så har vi vulkaner och annat som också ger en liten värme del från jordens kärna. Men här är då energibalansen om vi tittar på jorden som ett termodynamiskt system på väldigt hög skala. Sen när vi tittar på samhällena så omvandlar vi energi internt här. Det här är nu bara det som går in och det som försvinner iväg. Vi tittar lite till på solen. Här har vi då svartkroppsstrålningen för 5250 grader Celsius. Får vi då den gråa kurvan här och om man skickar upp satelliter och mäter i toppen av atmosfären. Det gula då det vi hade vid atmosfären och det röda sen det vi får ner till jordskorpan. Här ser vi att ozonet hjälper oss med de ultravioletta strålarna. Sen har vi vanligt syra, ger den här lilla droppen här. Och så har vi vatten som har flera olika våglängder där den tar upp energi. Och så har vi CO2 också som tar upp energi i vissa frekvensband. Så det som skulle kunna vara användbart för oss att ta vara på är den orangea delen här. Om vi nu tittar på bara stora siffror på energi. Lager som finns i systemet. Global kol så finns det 200 000 exajoul. Och om vi tittar på den globala växtmassan som vi har så har vi 10 000 exajoul. Och om vi tittar på ett åskoväder så har den 5 pentajoul. Sen när vi kommer ner till saker som vi kan förhålla oss till lättare. En 100 tons kolvagn har 2 terajoule och en tunna med råolja har 6 gigajoule och en. Så det här är bara intressanta siffror som ni kan gå tillbaka till om ni är intresserade. Eller så kan ni ju googla upp dem om ni vill veta mera om olika storlekar på olika energilager. Om vi nu tittar på energi per event så blir det då någon form av effekt. Solens strålning till jorden blir 5 500 000 exajoul under ett år. Globala nettoproduktionen av fotosyntes är 2000 exajoul och den globala fossilbränsleproduktionen är 300 exajoul. En typisk karibisk storm är 38 exajoul. Den största vätebombstesten 1961 är 240 pentajoul och den latenta energin var 5 pentajoul. Hiroshima-bomben hade 84 terajoul. Och den basala metabolismen för en stor häst är 100 megajoul. Och som vi räknade ut tidigare så dagliga intaget av näringsämnen för människa är 10 megajoul. Om vi nu räknar om det här till watt, att vi tittar på flödet istället. In till jorden får vi med jordens atmosfär av 170 pentawatt. Vågorna som är genererade av vind på haven är 90 pentawatt. Den globala produktionen av energi är 100 terawatt. Jordens värmeflöde 42 terawatt. Världens fossila förbränning var 10 terawatt. Och en del av Gulfströmmen som går mellan Miami och Biminiöarna är 20 gigawatt. Och ett stort
termiskt kraftverk är 5 gigawatt. Vår vanliga metabolism för en 70 kilos man är 80 watt. De här siffrorna kanske tråkiga i sig, utan det är när man börjar på att titta på storleksordningarna och börjar fundera på det som det blir intressant. Och en sak som man då kan fundera på, det är hur många människor kan jorden uppbära? Och det ska vi titta på i nästa video. Så ta en rast, ställ er upp och skaka lite blod i benen så att ni får lite återhämtning innan ni hoppar in i nästa film. Så tills dess, hej, vi ses!